Då ska vi ta och kolla på hur vi faktiskt använder algebra och ekvationer alltså i när vi löser problem. Det är ju det som är det vanligaste. Det är ju därför vi har algebra, för att kunna lösa problem som man inte hade klurat ut annars. Och det är extra lämpligt att användas, extra användbart ska jag säga, att använda när man jobbar med procent, när man jobbar med geometri och när man jobbar med lite så här allmänna klurisar bara, som den sista uppgiften vi ska kolla på. Så nu har jag bara tagit några såna här vanliga uppgifter rakt ur boken. De två första är såna här procentuella som är jättebra att läsa med ekvation, och här kommer ni också märka hur viktigt det är att man hade koll på det där med förändringsfaktor. Men i den första uppgiften, då vet vi att vi har en viss ränta och vi vet hur många kronor den här räntan blir totalt sett. Men man vill veta hur stort lånet var, ifall att man vet räntesatsen och hur många kronor det motsvarar. Hur stort var då lånet från början? Och alltid när ni löser problem med hjälp av ekvation så ska ni alltid skriva ner. Oftast använder man ju x, ni kan ju använda vilken bokstav ni vill, men x är ju det vanligaste. Men skriv alltid ner tydligt så att den som läser er lösning aldrig behöver fundera på exakt vad menar man att x är. Och så när man jobbar med procent så behövde vi ju hålla koll på decimalformen då. Att 4,5%, att det motsvarar ju 0,045. Det här betyder ju 4,5 hundradel, eftersom 4 här är hundradelssiffran. Och ifall att vi vet, eller antar här att lånet är x kronor, så är det ju 4,5% av det. Och hur skriver man det då som en ekvation? Jo, då blir det så här. Att vi tar det här 0,045, räntesatsen alltså, och multiplicerar, alltså gånger, vårt x, då får vi fram 30 600 kronor. Och då löser vi det här som en ekvation. Vi vill ju veta vad ett helt x är, inte vad det här, de här 4,5 hundradelarna är. Och hur fick man bort multiplikation? Jo, vi dividerar. Så x är lika med 30 600 dividerat med 0,045, och det där blir, då får vi att x är lika med 680 000 kronor. Och så är det sådana här, det är alltid bra, skriv ett tydligt svar så det aldrig blir några krångligheter där. Lånet är 680 000 kronor. Det kan ju ingen rättningsmall i världen på nationella provet inte vara nöjd, eller hur? Om ni skriver så där åt mig. Toppen! Sen i uppgift 41-69, då har vi en gardin som har krympt 50%. Då betyder ju det att 5% har försvunnit. Och nu gäller det att tänka den här förändringsfaktorn. 5% borta. Det medför ju att 95% är kvar. Och 95% skrev vi ju som 0,095 såklart. Det är liksom förändringsfaktorn där. Om jag skriver FF så menar jag förändringsfaktor. Så, då ska vi skriva upp en ekvation. Och vi visste att, och här har jag skrivit upp, antag att gardinen var x centimeter före tvätt. Eftersom det är ju det obekanta som vi undrar. Och vet vi att vi tar 0,95 gånger gardinen från början,
Då tar vi bort 5% och då blev den 210 cm. Men vi vill inte veta vad 95% är, vi vill veta vad 100% är. Hur får vi bort multiplikation? Jo, vi dividerar. Så x är alltså 210 dividerat med 0,95. Och det där blir ungefär lika med 221 centimeter. Svar. Gardinen var 221 centimeter lång. Stay. Sen valde jag ut en sån här liksom klurig problemlösningsuppgift. 4171. Och här har vi summan av tre på varandra följande heltal. Och då kan man ju bli lite konfunderad. Vadå tre på varandra följande heltal? Då är det som här, till exempel 5, 6 och 7. De är på varandra följande. Eller 17, 18, 19. Det är alltså tre tal i rad. Och summa, då var det ju addition, alltså plus. Så vi ska plussa ihop tre tal som kommer efter varandra i räkneordning. Och då blir summan 114. Och vi ska först skriva upp en ekvation och sen så ska vi klura, liksom lösa ekvationen för att få fram vilka de här tre talen är. Och här gäller det ju då att inte börja kalla de här för x, y och z. För då får ni en ekvation med tre obekanta och det kommer ni aldrig kunna lösa. Utan det gäller att bara använda x-et. Och ifall att man antar då att det första talet är x, då blir ju det andra talet x plus 1. Och det tredje talet blir x plus 2. Och då kan vi skriva upp en ekvation. Så då kan vi skriva de tre talen blir x, x plus 1 och x plus 2. Och om vi då har det så får vi ju att deras summa, det blir ju x plus 1 plus x plus 2. Sådär. Det är alltid bra att sätta parenteser runt saker och ting tills man vet om det blir någon minustecken eller någon faktorer gånger framför eller något i den stilen. Men det var det ju faktiskt inte här, utan det ser ju helt okej ut att bara addera ihop. Så ekvationen kommer bli så här. Att vi kommer få x plus, och nu tar jag bort parenteserna här då, för det var ju inga konstigheter där. Och allt det där skulle bli 114. Så, och det här vill vi ju förenkla nu. Och x, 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 det är bara addition emellan. Då har vi tre stycken x som vi ska addera ihop. Hoppas jag ni tycker det känns okej att det är 3x. Och hur många siffertermer har vi? Vi har de här två här, en etta och en tvåa. Och de blir ju då tillsammans 3. Och det här ska då vara lika med 114. Och då har vi ekvationen här. Så här har vi ju svaret i A då. Och B, då ska vi ju lösa ekvationen. Så då är det ju bara att fortsätta här. Vi vet att 3x plus 3, vi vill ju få 3x ensamt, hur får vi bort plus 3? Vi tar minus 3 på båda sidor. 3x är alltså lika med 111. Oj. Det blir kanske inte bästa strukturen, men jag fortsätter här. För vi vill ju inte veta vad 3x är, utan 1x är. Då får vi dividera med 3 på båda sidor. Då får vi att x är lika med. Och 11 delat på 3, det blir 37. Sådär. Och vad var x nu då? Ja, det var ju det första talet.
Om det första talet är 37, då blir ju x plus 1 lika med 38 och x plus 2 blir ju 39. Så svar, talen är 37, 38 och 39. Och sen det sista exemplet, det är också ett sånt här procenttal med förändringsfaktor. Och vi har först, vi har ett pris och vi vet att det ökar med 8% och sen så sänks det med 45% och vi vet då vad det nya priset är. Och på samma sätt som tidigare, höjning med 8%. 8%, vilken förändringsfaktor ger det? Jo, 1,08. Sänkning med 45%. Vilken förändringsfaktor ger det? Jo, tar vi bort 45% så har vi 55% kvar, så 0,55. Så då får vi att vår ekvation blir 1,08. Då har vi ju vårt pris. Vi antar ju att boken kostar x kronor från början. Tar vi det priset och höjer med 8%, alltså multiplicerar med förändringsfaktorn 1,08. Och sen sänker, då har vi ju det nya priset här som då ska sänkas med 45%, alltså ha 55% kvar. Då blir det lika med 148 kronor och 50 öre. Där. Och vi vill ju reda på vad x är. För att förenkla lite grann så passar jag på att multiplicera ihop dem. Och då blir det 0,594. Och då kan ni ju se, så då är det ju, det är ju typ att man har 60% kvar. Så först en höjning med 8% och sen en sänkning med 45. Det är ju totalt sett som att man hade sänkt originalpriset med ungefär 40%. 148,50. Men vi vill veta vad x är, inte vad x gånger någonting är. Hur får vi bort gånger någonting? Jo, vi dividerar. Så x är alltså 1,48,50 dividerat med 0,594. X är, ja, det går jämnt ut, 250 kronor. Så svar. Boken kostade 250 kronor från början. Och det var fyra exempel på hur vi använder ekvationer för att lösa problem.